Hallå och välkomna till lunchklubben måndag den 6 mars har det blivit. Tänkte prata lite mer om just Nord Stream och efterspelet, de undersökningar som är gjorda etc. Och resultat från undersökningar som har uteblivit helt och hållet. Och det här uppmärksammas av, det är väl Kristoffer Hell va, som har samlat in den här informationen och publicerat på Newsvoice. Vi kan väl börja med att visa publiken, det känner de ju flesta till. Men så här är ju då sträckningen från Viborg här då. Genom Finska viken, utanför Gotland, ner här strax vid Bornholm och till forna Östtyskland, Ludmin. Och Greifswald ligger där också, där nere där jag har plusset. Så... Här någonstans så var ju då en av sprängningarna, eller två av dem, och här en där nere. Ungefär, det är inte helt skalenligt. Så börjar du Öystein, vad har man sagt nu här? Det är lite olika håll man klagar på Sverige här. Ja, det är, visst är det det. Det är framförallt så är det ju då... Jag skulle säga Ryssland, va? Men de börjar ju undra nu runt om i Europa också vad egentligen Sverige på något sätt, på vilket sätt Sverige verkar ha varit inblandat i det här. Det är ju märkligt att kammaråklagare Mats Ljungqvist här då, påpekar ju liksom att de har ju bevis för ett omfattande alltså sprängning, alltså sabotage kan man säga, va? Det visste vi sedan lång tid tillbaka själva. Ja, va? Precis. Men, men de håller ju som resultatet hemma, eller hemligt menar jag. Och det här är ju ett gigantiskt, egentligen historiskt sabotage får man säga. För det slår ju ut, liksom, den håller ju på att avindustrialisera kontinentaleuropa. Och i och med att de har strypt nu både Nord Stream 1 och 2 är ju saboterade kan man säga. Va? Och som det verkar nu så har de ingen plan på att bygga upp eller reparera dem heller för tillfället. Då. Nej. Men det är ju anmärkningsvärt eftersom det är inte svensk. Rörpipelinen är ju inte svensk på något vis. Va? Det är ett samägt projekt av Ryssland, Gazprom och sen ett par stycken företag i Europa, bland annat i Frankrike och sen är det något till. Det är ju de då som egentligen... borde delges och vilket inte har skett. Resultatet av det här, bland annat då krutrester och liknande som man har hittat. Det man har gjort egentligen, som jag förstår i alla fall, det är att man har bara sanerat bort alla bevis. Och det är ju hårresande att göra det när man inte äger ledningen. Och då har man helt rätt, de som ställer sig frågan, liksom, vad håller Sverige på med för någonting? Och rubriken egentligen på den här artikeln, va, det är att åklagaren då, som egentligen kammaråklagaren Mats Ljungqvist, håller på att dra in Sverige i krig egentligen. Men man kan ju klart för sig det att politikerna, de är ju mycket i händerna på experter. Det ska ju mycket till liksom att Ulf Kristersson sätter sig över då. Visserligen har vi politikerstyre i Sverige också, men att han skulle sätta sig över då Mats Ljungqvist eller ÖB eller någon annan av de här toppfigurerna då. Det är så det funkar. De lutar sig mot dem för att slippa ta ansvar själv. Men så det här ökar ju hotet mot Sverige. Och det har ju även Rysslands före detta utrikesminister då, som fortfarande är aktuell, eller i tjänst, om jag säger, vad han nu hette, kommer inte jag riktigt ihåg, att svårt för namn. Men han har ju sagt att det här skruvar ju upp, så att säga, hotbilden, kan man säga, mot Sverige. För att, och det är en annan historia, men det hänger ihop helt enkelt. Va? Och de vägrar ju svara på frågor, det är också märkligt. Va? Newsvoice har ju då bland annat då, levererat då två uppsättningar kan man säga med frågor. Va? Och både till regeringen och till kammaråklagare och ämbetet då, men de får inga svar helt enkelt. Nej, de får ett goddag-yxskaft svar i bästa. Goddag-yxskaft, exakt. Va? Och den är inte avslutad. Va? Där blir det ju klassiskt politiskt jävla... humbug. Vi har tillsatt en utredning, va? Och det är ju känt att man gör så för att slippa svar på frågor. Då kan man alltid skylla på en utredning som aldrig blir klar. Ja. och det är precis det de gör här också. Va? Men det är naivt och det är korkat på alla sätt och vis. Va? För de som har lite grann upp i skallen genomskådar det här då, direkt. Då. Så att nu kommer ju då, nu pekas ju då...
egentligen då också Sverige ut då. Jag har gjort det tidigare, men du också säkert, men som del, man kan säga så här, de undanröjer bevis, de kanske inte har utfört det, men de är definitivt med på noterna och de vet vad som har hänt. Och ja, de, men alltså, till att börja med så hemlighöll man ju, eller man förbjöd alla andra nationer i den första omgången undersökningar, va? Och liksom, nej, det här är våran grej, bort, tyskar ni får inte komma hit, ryssar får absolut inte komma hit, utan här ska vi fixa själva, säger Sverige då, va? Och hur, alltså, jag vet inte om hur många som inser de här ledningarnas magnitud. Vi tar en bild på dem när de ligger på land här, och det är ju då alltså cirka 1,80 innerdiameter, det här är en rörsektion då, och så är det stål, härdat stål som är behandlat med förmodligen någon form av epoxy för att motstå innehållet och saltet och havet, och så är det så här tjock betong runt om. Det här är kraftiga doningar. Ja. Som sagt, det är en enorm infrastrukturinvestering som har gått upp i rök. Ja. Europas del. De där ledningarna gick ju inte till USA som har gjort det här då. Utan det gick till Europa. Så de har ju förstört en viktig infrastruktur för hela Europa, USA, med hjälp av Norge, som av en händelse kan sälja jättemycket mer olja nu och gas från deras fält uppe i Nordsjön. Ja, här uppe. Det är ganska... Det är anmärkningsvärt, om man säger minst sagt anmärkningsvärt. Ja, den norska ledningen som öppnades strax efter attentatet, den kom ju här uppifrån gasfälten på västkusten i Norge, jag vet inte om ni ser pekaren, och så ner här genom Danmark och ungefär hit, alldeles bredvid den här. Och här finns det ju då redan infrastruktur för att sprida gasen vidare ner till Polen, Tyskland, Tjeckien, Ungern etc. va? Så det är ju byggt, va? Ja. Infrastrukturen finns. Ja, den öppnades tror jag bara några dagar efter att den här sprängningen gjordes. Det var ju osmakligt, så att säga, träffsäkert på något sätt, va? Ja. Nej, så det här är ju, det är hårresande verkligen, va? Och det här sätter ju då, det här skapar ju aktivitet hos inte minst Ryssland, jag är ganska övertygad om. Ja. Det är nog fler europeiska länder än bara Norge och Sverige och USA och Danmark säkert också som har varit med här och känt till det här. Men de har hållit käft helt enkelt. Men de är informerade, va, för att inte reagera för hårt. Ja, Storbritannien har känt till det i och med att det då var premiärministern, den här kvinnan som jag inte glömmer namnet på, skickar ett sms några minuter efter sprängningen till USA och säger it's done. Ja, exakt. Jo. Nej, så att det är ett stort bedrägeri mot folket i Europa, skulle man kunna säga. Och ännu större mot Sverige egentligen, som Tyskland kanske lider ju mest, för de hade ju annars fått en, de får ju flytta industrin utomlands för att de inte har råd att värma upp helt enkelt, och kanske inte har tillräckligt med gas, vad vet jag. Ja, de har ju den här tunga jätteföretaget BASF, va, som har sagt sig att vi kan inte vara kvar här. Vi flyttar till Kina. Adjös 20 000 jobb eller något liknande, va? Ja, nej, så det är osmakligt, va? Och jag tror det är dags för faktiskt åklagaren Mats Ljungqvist att kliva fram ur garderoben nu och komma fram och visa sin nuna och förklara sig lite grann, va? Han måste ju kunna ge någon förklaring. Han har inte gjort en förklaring som är trovärdig till varför de inte lämnar ut någon uppgift. Nej. Och var är alla delar som de har samlat ihop? Alltså ryssarna, när de Gazproms egen undersökning, va, de har inte hittat någonting, vad jag har förstått, på havsbotten där. Det är ju dammsugit. De har städat. Det är de har städat, ja. Då finns ju de delarna någonstans. De kan inte säga att vi hittar ingenting, va? Utan ja. Och det är också riktigt anmärkningsvärt, va? Man snackar om krut i analyser och liknande. Ja, sprängämnesanalyser. Ja, sprängämnesanalyser. Det finns ju andra sprängämnen än krut såklart. Men vad fan, men delarna då? De kan inte komma och säga att man inte hittar någon del. Nej. Det är ju naivt. Nej, och dessutom är ju ledningarna filmdokumenterade, allt möjligt, va? Med undervattenskameror.
Ja, det hela är verkligen en säkerhetspolitisk skandal för Ja, det Sverige. är det. Och det hänger väl lite grann ihop med det här NATO-vurmet också och så vidare. Ja, det är en kupp mot Ryssland det här. Det är en krigshandling mot Ryssland som jag ser det i första hand. Då har man fått fransmännen och de övriga delägarna i Europa utav den här Gazpromledningen eller den här pipelinen att på något sätt i det tysta godkänna det hela. De har säkert fått betalt då utav USA för skadestånd i bakvägen så att säga. Det är en investering de har gjort ändå som är inte blygsam. Man ser rören där och sen hela jävla Östersjön bara rakt ner. Kan ju tänka dig hur många rördelar det bara har kostat alltså. Ja, det är otroligt. Vi kan Ja, det är det verkligen. plocka upp den igen, va? Och den är ju alltså 1200 kilometer lång, ledningen när den var färdigbyggd. Så att Ja, det är det är inte otroligt. klokt. Så där ser de ut, sektionerna. Ja, precis. Och så det är verkligen inte klokt. Alltså, till vilken nytta? Vadå? Nej, jag är helt övertygad med. Man vill stycka upp en gång för alla då. Det är de här gamla stötarna va, som har rysskräck. Och man kanske har anledningen haft det en gång i tiden, va, historiskt. Va, men de lever kvar då på 100 år tillbaka i tiden, kanske mer därtill. Och sen har de då en grandios självbild och dessutom är psykopater. Livsfarlig kombination skulle jag säga. Och då blir det såna här grejer när de får styra och ställa. Va? Riktigt ruggigt. Men så ser det ut, vår verklighet runt omkring oss. Jag vet inte hur vi ska göra för att avskaffa de här människorna. Nej, det är ett återkommande problem. Hur löser vi saker och ting Ja, så till är det. det bättre? Det måste väl rensas ut i rättsväsendet, åklagarväsendet, domarväsendet. I politiken allmänt så kan inte de här stötarna vara kvar med sina föråldrade syn på Ja, det handlar mycket om det, va? Och det handlar om syn och maktiver, maktbegär, imperialistiskt grundtänk verkligen. Va? Och många skyller Ryssland för att vara imperialist. Det är ju fan USA, det är den värsta imperialisten. De visar ju tydligt att de är det. Ja, Storbritannien också. Ja, Storbritannien är såklart historiskt också. Va? De lever ju kvar också i den eran. Det ska ju inte glömmas bort. Det har du En rätt i. anledning att de kallar sitt eget land för Great Britain. Ja, precis. Ja, Ja. men Sen det får hade väl ju. räcka. Vi rekommenderar, vi lägger väl en länk till den här artikeln så folk kan Ja, det tycker jag vi gör. kika på brevkommunikationen där, till exempel. Den ligger ju i artikeln. Hur man har ställt frågor då till både till den här speciella åklagaren Mats Ljungqvist och till ansvariga inom regeringen. Och får sådana här, nej, ingen vet något svar. Ja, jag kan bara läsa innantill innan jag avslutar. Jag tror inte jag gjorde det i ingressen till den här artikeln eller en bit ner här. Det står analyser, det här säger alltså Mats Ljungqvist. Analyser som nu utförts visar på rester av sprängämnen på flera av de främmande föremål som påträffades. Var är de främmande föremål? Då skriver han vidare. Det avancerade analysarbetet, det kan ju inte vara så avancerat, bara på flera månader. Det avancerade analysarbetet fortsätter för att kunna dra säkrare slutsatser kring händelsen. Snacka mörkläggning. Jag skulle vilja tipsa ni som lyssnar här, va? Lägg gärna en länk i kommentarsfältet, oavsett om ni tittar på den här då på YouTube eller på Rumble eller på Swedtube. Om ni hittar en bild på den här mörkrädda mannen som kallar sig för Mats, vad var det nu, Jo, just det. Han Ljungqvist. existerar ju tydligen inte. Nej, han existerar tydligen inte. Det går inte att få fram en pressbild, ingenting på honom. Han har gått upp i rök. Men artikeln lämnar i alla fall ut adressen till där han normalt sett sitter. Så att står man där utanför min kamera, då blir man ju förstås tappad. Men ändå, va, så här ser det ut i Sverige 2023. Kul, grattis! Ja, verkligen. Ja, det får räcka för dagens Lunchklubb. Men vi fortsätter ju att bevaka det här hårt och Ja. ber att få återkomma om det kommer fram något nytt här. Så Men är det det. Så ser får väl det bli. ganska mörkt ut så på avbytarbänken som någon sa. Ja, just det. Ja, fotbollslaget, ja. Ja, precis. Ha det bra så länge så hörs vi i rutan igen. Hej då. Ja, bra. Tjena.